Resan. Dumresan dag 3. Dag 2. Men du börjar väl ändå? Ja, så kan man ju säga. Ska vi ha en debatt? Du ska ha någon. Jag hade rätt. Nu sitter vi på en restaurang här. En kinesisk, väldigt normal restaurang här. Micke, Johan och... Vem är det? Filma med er då? Vi sitter här i Tammerfors, a.k.a. A.k.a. Tamperses. You get a lot of work done, but you don't get a cent. You wake up in the morning and you want to get... Kaffe igen. Här har vi beställt en 27 liter sprit. Just ett rakt. Säg inte att det är vatten. Smaka en fläscha. Nu halsar Johan sprit så här efter han direkt. Testa inte då. Jävlar vet du vad full han blir. Så länge alla gör det då. Så länge alla gör det så. Jag har en päromulla. Han löklingar fast jävligt stark. Jävligt gott var det. Nu filmar vi dig. Prata då, in till kameran. Jävlar vad... Smakar den gott? Mm. Vet du vad det var? Det var sån. Vet du vad det var sån? Där är det då. Nej, gillar ni in? Vatten gör det bara starkare. Ta inte då. Aldrig. Vilket vatten som... Man äter inte bröd för det tar bort allt starkare. Ja. Har du beställt bröd med? Jag undrar varför inte du äter bröd? Har du beställt? Plötsligt kan du bara följa våra ansikten när vi pratar om tennismatch här. Varför har du inte beställt bröd för? Varför har du inte ordat det? Därför att, varför har inte jag beställt det? Jag vet inte! Varför hamnar jag i bil? Jo, jag pratar med. Korven, korven, koska, kaski, likos, lillo. Åh, över till studion. Over and out. And when everybody else is going... Hey Dad! Stop doing that! Vad måste man finna sig över någonting? Där är jag! Ted! Pass the fork! Ted! Pass the fork! Och så bebisen han är världens onda så han ska ta över världen hela tiden och plottar han att mörda sina föräldrar och sånt där. Han hatar sin mamma speciellt. Jaha! Och den sjuke... Och varje avsnitt försöker han typ ta kontroll över världen genom sitt nya tyrannis. Så filmar han dit och sånt. Annars har han en kårta med fler som är för lång. Skitbra unga. Ja, en liten unge med stort jävla konstigt huvud såhär. Just han är ju små som helst då. Ja, just... Som en amerikansk fotbollare. I get you! Next time I get you! Så har han alltid massa gift och armborst och skit som han försöker mörda sin mor. Så farsan är väldigt smart också. Nej, med hunden pratar. Ja, just det. En talande hund som är jävligt, jävligt korrekt hela tiden. När jag kom hem till dig innan vi åkte till turnén, ja. Så satt du och kollade på jag. Det kan man säga att du faktiskt gjorde, men vad är det för skägg? Du ska se. Kom igen. Se. Hur blev det så här? Yes, I can see you. Åh, oh. Du sätter en spegel på dig. Du ska fina mot oss själva. Det är jävligt. Jag undrar vad som händer med... Åh, scheisse. Iber alleman. Spicen kom iber alleman. Han har ju tweedkläder på sig. Nu har du inte sett Sagan om ringen 4:an. Fyran, Sagan om ringen, den outsläppta versionen. Sagan om fingret, ja. Har du sett? Ja. Det var inte ens slött roligt. Han och så gungar varje. Sagan om fingret. Sagan om raggi. Vad sa du om huppet, Carl? Huppet? Inte huppet. Nej, huppet. Men vad heter det? Kolla, vilken stor penis han stod på Carl. Karl, pekar du på Ruben? Ja, men jag pekar väl i munnen på Karl, hoppas jag. Ruben? Nu bränner den upp i bakgrunden. Ja, jag tänkte att det kommer bli något inspelat av själva konserter utan bara sånt här. Ja. Ja, det är 47 minuter kvar att spela in på. Det är inte på ett band bara. Ja. Det var bara ett band med mig. Tre. Men, vad är det i kameran då? Filmar du sådana mycket? Nej, det är en kassettbandspelare. Jaha, jag tyckte det lyfte... Ja. Det är något i kvart vi ska vara tillbaka. Vi ska vara tillbaka klockan 9. Vad är klockan nu? Ja, det är bra. Nu kommer 9 och sen var det klockan. För det blir jävligt bra bild. Eller högt upp man. Men om man ska filma till det nere och nere så liksom... Nej. Men det är skit på zoom på de här lagarna. Är det gubbar att zooma? Jag vet inte, vad är det? Gånger 200. Ska vi testa zoomen? Gånger... Vem ska jag filma nu då? Mitt inmö.
Zon gånger 40 är det. Ja, Micke. Zon gånger 40. 40, men det är bara digital zon gånger 40. Ja, du, jag kan ju zooma in och se hur det är. Nej, det får du göra där framme. Ja, här har vi först, där går vi till den där trean. Jag tror att det kan vara dags. Ja, nu blir det lite mörkt. Dålig skärpa tycker jag. Ja, men det är konstigt när det är mörkt. Men alltså, jag har telefon med sig så kan kolla vad klockan är. Eller? Ja. Ja. Det är rätt jobbigt. Ja, vi springer då, eller hur ska vi göra? Ja, vi har länge. Emma! What is that? Something too official for me. Yeah? Is it in Swedish? Have you ever heard about the Swedish meatball? Swedish what? Meatballs. Meatballs. Köttbullar. Yeah. Yeah, köttbullar, yeah. It's shit, det här inträdes grej. Nej, vi tar det från början. Jag går ut. Oh, jag ska förklara det. Så här går det alltså till. You're walking down the street singing ooh-bap. Ah, hello, hello. One moment. Sen går man här. Så kommer man in. Så är det liksom. Oh no, they are selling drugs, merchandises, and an alcoholic motherfucker. Yeah. Oh, I'm going to take care of, I really want to get in there. How much is the price? Six euro. Okay. Is that like how much in Swedish? So I really can, all a dollar dof can Kalanikov. Come up on the big little one. Say. Say blip! Oh, sorry. Oh, thank you, Lou. Where are you going? Folks in there. Yeah! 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 But if you're a bunch of people now, like, I don't want you, it could be like forever. Not a big difference, but it would be. Säg något då för helvete, håll käften annars. Okej. Okay. Master is in the... Have a nice... Yeah. Ja, nu smittar ni inte förbi här. Nu betalar ni era jävlar. Nej, ropa på vakten. Thank you.
are you feeling? Good? This lovely morning? Oh.
Thank you.
I'm gonna go.
We're a shit band and we sound like shit. Are there some girls here tonight? I think it must be so because most people are sitting on their fucking asses. Anyhow, this one goes out to the worst of them all. A fucking slut. A fucking whore. A fucking cunt.